någonstans i Västerås. Jag träffar ett gäng som hittar på typ en massa jävla konstiga grejer här. Som de tar med mig på. Så det är fantastiskt kul och jag bara följer med och fattar ingenting. Jag vet inte ens vad det heter. Carrie Sandelén. Ja, hej. Din uppfinning här. Ja. Någon form av barnvagnar med styre eller vad? Ja, det kan man nog kanske säga. jag känner mig som en barn när jag åker omkring. Ja. Men om du tänker att du har skörbjugg i benen och sen vill du ändå ut och skjuta en hare. Ja. Då kör man ut med den här rätt ut i skogen. Man är så jävla skön. Man sitter som en jävla kung. De säger att de går 35 km i timmen och det känns fan fort i den här. Var det bra? Va? Var det bra? Det var skitbra. Det är roligt.